Välkommen till Lexikon, en podcast där vi varje vecka läser in en artikel ifrån Svenska Wikipedia. Detta är avsnitt 14 om Isbrytare. isbrytare. En isbrytare är ett fartyg som med hjälp av sin skrovkonstruktion och maskinstyrka hjälper andra fartyg att ta sig fram genom istäckta farvatten. Grundprincipen är att fartygen med en kombination av ett starkt skrov och stor maskinstyrka ska kunna bryta isen. Historia när endast segelfartyg trafikerade haven fanns ingen möjlighet att trafikera istäckta farvatten. Detta medförde att många farvatten blev ofarbara utan att något kunde göras åt det. Och fartygen blev hamnliggande när isen lade till sig. Under senare delen av 1800-talet blev ångfartyg allt vanligare, och när dessa så småningom byggdes av stål hade de kraften och styrkan i skrovet att gå åtminstone i svagare is. De första isbrytarna byggdes för flottrafik. En hjulångare med träskrov, City Ice Boat No. 1, byggdes för att bryta is i Philadelphia 1837. Ångaren Norwich byggdes 1836 för andra ändamål, men blev berömd för sin isbrytarförmåga och fick bli isbrytare på 1840-talet. I Nederländerna användes handelsfartyg som isbrytare på 1850-talet. Vintern 1871 blev så kall att Hamburgs hamn var tvungen att stänga i 60 dygn på grund av isläggning. Till följd av de förluster detta innebar ansåg man att behovet fanns för någon slags fartyg med starkt skrov samt stor maskinstyrka som skulle krossa isen så att de vanliga handelsfartygen skulle kunna komma in i hamnen även under mycket stränga vintrar. En tävling utlystes för att avgöra hur detta fartyg skulle se ut. Och Priset vanns av fartygskonstruktören Ferdinand Steinhaus, vars grundidéer tillämpas än idag. Man behövde en båt med starkt skrov och en kraftig maskin. Stäven skulle vara sluttande så att massa och kraft samverkar för att bryta isen genom att man kör upp fartyget på isen, vars tyngd sedan brytes under den. Det var även lämpligt att fartyget skulle ha ett längd-bredd-förhållande på 4 till 1 för att minska plana ytor för isen att trycka på. Resultatet blev ett fartyg med längd på 40,5 meter, bredd på 9,75 meter och ett djupgående på 4 meter, som fick namnet Icebreaker 1 och användes till att bryta is på floden Elbe. Eftersom hon väl uppfyllde sina uppgifter kom flera fartyg av denna typ att byggas, bland andra Isbrytaren, som den som skulle hålla Göteborgs hamn en vintertid kom att heta. Denna typ av isbrytare hade precis som vanliga fartyg endast en propeller i akten. Detta fungerade bra i slät is som den i Elbe, men det visade sig att havsis med vallar var svårare att ta sig an. Det fungerade dock bättre om man backade sig igenom vallarna. Än idag byggs svenska boxerbåtar efter denna isbrytartyp för att kunna fungera som isbrytare i hamnar där det inte är passande att gå in med stora havsisbrytarna. I USA fanns en tågfärja som trafikerade en flod med propeller både för och akter. När isen lade sig i floden visade sig att denna princip var betydligt bättre för isbrytning än hamburgertypen med propeller endast i akten. Den ryska isbrytaren, Jermak, byggdes 1899 med tre propellrar i akten och en propeller i fören. Med tiden kom isbrytarna att få allt kraftigare dimensioner och även kraftigare motorer. Isbrytning Trögheten vid gång i is beror inte bara på isen som måste krossas framför fartyget. Friktionen mellan isen och fartygets sidor är en minst lika stor faktor till att fartyg har svårt att ta sig fram. För att få ut så stor lastkapacitet som möjligt är lastfartyg utformade som skokartonger, med platta bottnar och släta raka sidor. Detta är inte fördelaktigt vid gångis eftersom det då finns stora ytor mot vilka friktion kan uppkomma. Det kan även vara direkt förödande om ett fartyg fastnar i isen, ty enorma krafterna i drivande is kan pressa samman fartygets skrov eller pressa ner fartyget under isen. Isbrytares skrov är därför utformade som ägg och undviker på så sätt dessa faror. De har mindre sidor och får därmed mindre friktion. Och när isen trycker på från sidorna pressas isbrytaren uppåt istället för nedåt. För att ytterligare minska friktionen mellan isen och skrovet spolar man vatten längs med isbrytarens sidor, så att isen inte kommer i kontakt med skrovet. Detta kan göras på olika sätt. Isbrytare som är utrustade med propellrar i fören använder inte dessa för att öka kraften mot isen. De har istället som funktion att vattensmörja skrovet. Vid boxering smörjer akterpropellrarna det assisterande fartygets skrov. En bieffekt med förliga propellrar är att de suger undan vattnet under isen omedelbart framför isbrytaren, vilket gör det lättare att bryta isen. Nackdelen med propellrar i fören är att effekt som annars hade kunnat användas till framdrift går åt i vattensmörjning. Isbrytare utan förliga propellrar spolar istället ut vatten eller blåser ut luft i föran för att minska friktionen. Systemet med luft kallas luftbubblingssystem. Då kan all effekt användas till framdrivning. Men isbrytaren får försämrade manöveregenskaper, framförallt vid backning. Om det assisterande fartyget fastnar måste isbrytaren göra en stor sväng och komma upp bakom för att bryta loss det, medan isbrytare med propellrar i föran snabbt och lätt kan backa upp jämte och lätta på istrycket. Isbrutningsassistans. En vanlig uppfattning bland allmänheten är att isbrytare endast behöver bryta upp en renna som andra fartyg sedan kan gå i. I själva verket är det emellertid så att en renna endast är öppen under ett kort dag efter att isbrytaren brutit den. Därför måste assisterande fartyg hålla sig nära bakom isbrytaren. Om flera fartyg ska gå samma väg genom ett område använder man sig av konvojsystem. Isbrytaren beordrar då fartygen att bege sig mot en punkt. När alla fartyg är där kommer isbrytaren och bryter en ränna som fartygen kan följa efter i. Boxering vid kraftiga strömmar och eller vindar kan det hända att isen driver ihop likt ett blixtlås bakom isbrytaren och klämmer fast det assisterande fartyget. Det kan även hända att issurjan blir så tjock bakom isbrytaren att det assisterade fartyget inte orkar följa efter. När boxering ska utföras kopplas isbrytare och assisterat fartyg samman. När boxeringen påbörjas börjar isbrytaren dra samtidigt som den vid behov ger order till det boxerade fartyget att skjuta på med lagom mycket kraft. I och med att isbrytaren och det assisterande fartyget har spänt samman så hårt kan boxerat fartyg användas som isbrytarens roder. Om isbrytaren ger det boxerade fartyget order att gira babord kommer ekipaget att gira styrbord. Lista över isbrytare Danska isbrytare Danbjörn. Isbjörn Torbjörn Finländska isbrytare I Finland ligger ansvaret för isbrytning hos Trafikverket, som köper isbrytningstjänsterna från Arktia Shipping. Finland har mer behov av isbrytare än Sverige, bland annat för att Finlands hamnar har mer trafik än Sveriges Östersjöhamnar. Sveriges största hamnar ligger i sydväst och att vindarna ofta är västliga vilket blåser is österut. Det finns samarbete mellan Östersjöländerna. Apu. Apu. Murtaya. Karhu. Voima. Urho Sisu. Hanse. Utsu. Kontio. Fennika. Nordica, Botnica, Sampo Norska isbrytare Större hav som exempelvis Atlanten fryser aldrig, varför Norge inte behöver några isbrytarflotta på samma sätt som Sverige och Finland. Men för att ha möjlighet att kunna bryta is har Norska Kystvakten ett isbrytande fartyg, KV Svalbard, som också används som kustbevakning och militärt fartyg och har beväpning. Det håller mest till kring Finnmark, Fylke och Svalbard. Ryska isbrytare Ryssland håller ett antal isbrytare i Finska viken för att upprätthålla sjöfart där vintertid. Även i Norra ishavet har Ryssland flera kraftfulla isbrytare för att kunna forcera den djupa packisen. Fifty let Pobedy betyder 50 år sedan segern. Det heter världens största isbrytare. Den sjösattes 1993 i Sankt Petersburg under namnet NS Ural. Utrustning och trafiksättning fördröjdes till 2007 på grund av brist på pengar, nu under nytt namn. Hemmahamnen är Murmansk. Isbrytaren Jermak var på sin tid världens starkaste fartyg med sina 12 000 hästkrafter. Hon beställdes 1898 av den ryske viceamiralen Makarov för den ryska regeringens räkning och byggdes av Sir VG Armstrong Withworth and Company. Motten var 305 fot lång, 71 fot bred och 42 fot djup. Deplacementet var 8000 ton. Järnmack klarade mer än 20 fot tjock is. Svenska isbrytare Isbrytning i Sverige utförs idag av 10 isbrytare, som bryter is runt Sveriges kuster för att göra det möjligt för handelsfartyg att använda de svenska hamnarna året runt. Normalt pågår isbrytarsäsongen från nyår till slutet av maj. Isbrytning har bedrivits i Sverige sedan slutet av 1800-talet och sedan 1926 sköts den av staten. Ansvaret för isbrytningen ligger hos Sjöfartsverket och verksamheten leds från isbrytarledningen i Norrköping. Bemanningen av isbrytarna sköttes tidigare av marinen, men sedan år 2000 är besättningarna civila. Den totala kostnaden för den svenska isbrytningen ligger på drygt 200 miljoner kronor per år och för att ekonomiskt effektivisera isbrytningen sker ett stort samarbete mellan samtliga Östersjöländers isbrytartjänster. År 2000 var det över 30 år sedan någon av de viktiga Bottenvikshamnarna varit tvungna att stänga på grund av isförhållanden. Isbrytare Isbrytaren 1 Bore Isbrytaren 2 Statsisbrytaren Ymer 1, Thule, Oden 1, Tor, Njord, Ale, Atle 2, Frey Ymer 2, Oden 2, Tor Viking, Vidar Viking, Valder Viking. Dagens avsnitt lästes in av mig, Oskar Sundfält. Följ oss gärna på Twitter at Lexikonpod, eller på Facebook.com lexikonpodd. Förutom i lexikon så hör ni mig dessutom i den barnförbjudna podcasten Stopendal och Sundfält, de mänskliga relationerna. Där vi varje vecka genom spekulation, humor och analys behandlar hela den mänskliga upplevelsen. På återhörande nästa vecka.